Ja, då är vi på väg hem från träningslägret. Nu har vi stannat till i Falkenbergs IP för att ha en match mot Falkenberg. Och vi kommer spela 9-mannaplan idag med offside. Det ska bli kul. Så här har ni planerna. Jag har haft träning tidigare på förmiddagen idag. Kanonfin anläggning. Det är här nere de även håller minikuppen. Det som jag brukar kalla mini-SM. Där har vi Gestapo Peter. Laddas det här.